وهذا سبب سين سيستم فلا ابو كبسان فلا ابو قوليس وهي بطا ستور اوكي ودينا كبسان او قوليس Då får man komma in på det. Åke ska komma upp på scenen. Vi måste hålla lite kort information först. Varför man får de här fina kepsarna. Och det tänkte jag Åke skulle berätta snabbt. Innan vi ska köra igång. Hej på er. Det är många som sitter här med kepsar. Och många som var här i förmiddag som fick kepsar, va? Kommer ni ihåg vad jag berättade då, ni som var här? Varför ni ska ha de här kepsarna? Och precis, vi ska synas när vi är ute i trafiken, det är viktigt. För det som jag brukar säga, jag har sagt det många gånger, säger det igen. Det är så här att man har mycket regler i trafiken. Och man ska givetvis se sig för trafiken, det är viktigt också. Men ett bra sätt är att synas. Och när har ni en sån här keps på er så syns det tydligt. Och det är viktigt. Det kan rädda många. Så se till att ni har de här kepsarna på er, det är mitt budskap till er. Och ni som inte har fått, då finns det här borta. Och jag kommer att gå runt här ute och söka upp det, så vi kommer inte undan. Och sen har ni de här kepsarna på hela sommaren, så kan vi se sen nästa år igen. Det är väl härligt. Vi kommer bli överens om det. Tack ska ni ha. Du får inte kalla mig precis vad du vill. Bologa helg är det nu, ja precis. Som sagt, och mig får ni kalla precis vad ni vill. Det är ju så lite grann när jag, Nazim, är i TV-rutan eller när jag är här. Jag vet inte exakt vad som kommer hända. Jag däremot ser väldigt mycket färgglada hattar. Jag ser att folk sitter ner, så vi kanske borde skapa någonting med... vi får se var vi hamnar. Kan alla säga koko kiko? Kan alla säga koko kiko? Kan alla säga koko kiko? Okej, okay, nu gör vi det igen. Jag ser vad jag... Tack! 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 Tack!